Tycker jag det sitter en av Sveriges absolut bästa röster faktiskt. Helt klart, du är så jätteduktig. Tack för att du kom hit. Ja du, nu ska det bli allvar igen du. Ska det bli allvar nu? Ja, för nu har jag en liten stafettfråga till dig. Som vi har ställt, eller som blir ställd utav Mona Sahlin som var här för några veckor sedan. Nej, det var inte så allvarligt. Vi ska se vad hon ville veta. Hej Anders. Bingolotto betyder jättemycket för ungdomar och idrott. Och jag är hopplös AIK-are. Men jag tror aldrig jag har hört... Om du håller på något lag, och vilket det i så fall är, det skulle jag vilja veta. Ja. IFK Norrköping. Det gör jag. Det har ju inte varit det lag som det har gått allra bäst förut på ett tag. Så att, men nu går det väldigt bra. Så nu var känns det ligger de någonstans? De är på väg, hoppas vi är på väg upp nu. Till Superettan? Nej, till Allsvenskan. Till Allsvenskan. Ja, det är bra. Du har koll på detta. Jag måste samtidigt passa på att fråga dig när vi ändå pratar om alla dessa föreningar och fotbollsgrejer och allt som berör det. Någonstans läste jag att EU vill lägga moms på föreningarna. Stämmer det? Ja, det har funnits ett sånt krav. Och det hade tyvärr lett till att varenda liten fotbollsklubb hade tvungit att sitta och administrera moms. Så det ska vi försöka stoppa så vi får en gräns som gör att det är bara riktigt stora föreningar som ska behöva hålla på med detta. För det är, människor blir ju inte kassörer för att bli experter på momslagstiftning. Nej. Kan du liksom stoppa det? Vi hoppas det. Vi ska göra ett mycket, mycket hård ansträngning här. För att hela idrottsrörelsen och det övriga föreningslivet har ju varit väldigt tydliga med att det blir jättesvårt för dem att klara det. Ja, svårt. Och sen också att det blir dyrt. Det blir inte pengar över, eller hur? Dels blir det dyrt och dels finns det, är det också så att jag tror helt enkelt det finns en obehagskänsla. Man tar på sig ett föreningsuppdrag och så blir man helt plötsligt momsredovisningsansvarig. Ja, det tror jag folk inte. Det är inte något helt annat. Nej, det man tror jag inte värnar om föreningslivet. Du har ju fått välja en alldeles egen förening för du fick 10 000 kronor som du fick skänka vidare. Vad valde du för något? Bie Goif. Jag bor utanför Bie och det här är vår ungdomsidrottsförening. Ja. Det tycker jag är jättebra. Det är fotboll det handlar om. Eller hur? Det är fotboll. Ja. Och du valde då inte något som dina egna barn spelar i, eller hur? Jag tyckte inte man fick det. Mina tjejer rider, men jag tyckte man får inte ge något till sina egna, tycker jag. Ja, men det var lite, kanske lite bra tänkt. Bie Goif som alltså får ta emot 10 000 kronor från finansministern och göra precis vad han vill med. Jag kan inte tänka mig något annat att de kommer att vara väldigt glädje av det.
Och Anders, du ska få fortsätta att stödja Bigolf. Det blir man, gör man genom att man blir hedersprenumerant. Ah. Och det ska du få bli. Och så, du har tyckt det varit så roligt att spela bingo idag, så nu kan du sitta varje söndag kväll. Skit i Bryssel. Tack. Stanna hemma och titta på Bingolotto istället. Hela familjen kan du sitta med. Det ska bli jätteroligt. Ja. Och vill ni där hemma bli prenumeranter, då ska ni ta och kika lite extra. Nu. Vill du också komma med i Bingolotto-familjen som alla Lottas gäster? Då ska du bli prenumerant. Vi skickar lotterna hem till dig så du missar aldrig några vinstchanser. Du är med i bonusdragningar bara för prenumeranter och du stöttar Sveriges ideella föreningsliv. Varje lott är ett viktigt bidrag. Just nu får du en extra lott till de första 4 omgångarna av Lotta på Liseberg när du blir prenumerant. Ring 099 125 25 eller gå in på bingolotto.se så hjälper vi dig. Ja visst, det är klart ni ska följa med oss och spela bingo, hörni. Vet ni vad? Vi ska ta och sammanfatta den här akten. Det är den näst sista akten och kolla in våra bonusdragningar. Först så hade vi alltså 200 kronor och då gällde det att ha bonussiffrorna 1811. Sen hade vi 10 000 kronor. Då gällde det att ha 7146. Sen hade vi 500 kronor och då skulle bonussiffran vara alltså 2268. Har du hittat din bonussiffra? Jag har hittat mitt. 80-55. Ja, det är bra. Och så hade vi 5 000 kronor. Då var det då 3166 ni skulle ha på er lott. Och sen 1000 kronor. Och då var det 9089 som gällde. Ja visst, och det kommer fler utlottningar lite senare när vi spelar. Vi kommer tillbaka nästa akt. Men vi ska ta paus nu. Ska vi göra. Alla ni med nitlotter påminner er om att ni kan ringa in på frispelet. Det är ju lite extra spännande så här idag. Vi har alltså bingolotto.se, men vi har ju en färgfemma och där har vi ju miljonen kvar. Ring om ni alltså inte har fått något bingo. 099 447 47 är telefonnumret. Vi tar paus då, så ses om ett litet tag. Ni där hemma. På söndag blir det rejäl avslutning i Bingolotto och alla vinster ska ut. Vi ska spela 4 bingospel som vi har laddat med flera bilar, kontanter, bra saker som har med sommaren att göra och en egen sommarstuga. Och på scenen så har vi Ola Svensson och Electric Banana Band.